Hej Lucy. Har du din fina regnkappa på dig? Är den så fin? Och lite trulsig också. Ja. Får jag ta den benet? Tack, tack. Jag ser att det är i den, Lucy. Vill ha benet istället? Ja, varsågod. Alltså, jag orkar inte. Vad vig du är också. Mumsigt. Åh, vad gott. Och du är jättefin i den.